Vi utvecklar ny signalvallning för radarteknik där vår unikitet är att vi är störningsfria. Vi försöker lösa det uppkopplade transportsystemet. Se till att alla fordon kan prata med varandra och de tjänster som ligger bakom. Vad händer här idag? Idag har vi Mobility X Lab Tech Day som är vårt årliga event där vi samlar våra partners från fordonsindustrin här i Västsverige och startups och scale-ups från hela världen där de träffas och jobbar för att hitta nya innovationer och teknologier för framtidens mobilitet. Idag står vi på Mobility X Labs och visar våran Minimal Viable Product, den här vita historien som ligger på bordet här för första gången. Berätta om er resa den senaste åren. Ni gjorde en sak förut och gör en annan sak nu, eller hur? Ja, du tänker på mesh-tekniken, det är riktigt. Därav namnet Terranet. Det har att göra med vår historik inom mesh-teknik, så där vi hade datakommunikation mellan bilar. Idag jobbar vi med sensorlösning för urban trafiksäkerhet. Den är baserad på forskning och lång erfarenhet inom signalbehandling för radarteknik, både från militära sidan och sådär. Så att vi har både forskning och patent som är bakom tekniken. Hur långt har ni kommit när det gäller kunder? Så har ni någon kund på gång? Ja, förhoppningsvis. Vart vi är nu är att vi har gått från koncept till labbtester till att testa i verklig miljö just nu. Så nästa steg är egentligen att inleda ett mer djupt samarbete med bilindustrin egentligen. Vi använder cellulära nätet som finns redan där. Fordonen behöver inte investera i ny teknologi, utan med vår teknologi så kan vi många av de här tjänsterna som vi längtar efter i samhällssystemet eller i transportsystemet kan vi göra tillgängliga ganska billigt. Era partners och grundare består ju av storbolag här i Göteborgsregionen. Varför vill de ha något sånt här? Vi startade ju för 8 år sedan och då sa man, hur ska vi behålla konkurrenskraften? Jo, vi måste hitta en plattform som är neutral där vi kan jobba närmare varandra snabbare och med nya spelare för att möta den värld som, ja, det går ju väldigt, väldigt fort där ute. Vi ska fortsätta använda denna, eller låta våra kunder använda denna för evaluering då. Så vi har ett antal sådana som vi bygger nu och nästa vecka så är det första leveransen. Och sen så kommer vi fortsätta och ta tillbaka feedback från vad de tycker och förhoppningsvis då så att vi lyckas bygga ett business case för våra kunder då, att addera värde i deras applikationer.